Ännu en stabil räddning av Love Härenstam. Och sen så ringer det. Sen så ringer det bakom Love. Den är väldigt skicklig på. Två mot etta. Två mot etta. Och det är 2-0 för Tjeckien. Det här får man inte släppa till på det här sättet. Behåller man initiativet offensivt. Här öppnas det upp möjligen. Vilken passning och vilket avslut till 2-1 för Småkronorna när Viktor Eklund reducerar. Tekniska nummer från hans sida. Ja, det är en bra passning och det är mål. Det är kvitterat i numerärt överläge. Sverige kan även dem i powerplay. Spelaren då mot Love Härenstam. Kommer djupt in i mål Love och tappar man pucken där. Nästa straffskytt för Tjeckien. Dittelbach överlistar Love Härenstam så även den här gången. Det är för att få kontakt i den här straffavgörandet. Eriksson. Oj, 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 oj. Herregud, vilket avslut. Ja, vilket avslut. Vilket avslut av den tjeckiska spelaren.